Ja. Ska skära godis över. Aj, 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 aj. Så vi kan få hålla på min underarm. Jävligt hårt. Aj, aj, aj. Alla lossnar. Oj då. Det är svårt. Jo fan. Det här är ju skitjävla. Men sätt inte där under då. Det där kan du skicka en karra. Vad är det mitt godis? Ja. Jag blir beroende. Det är jag som står för godis. Du står för underhållning också. Förmodligen. Ja, du är inte modig nog att hantera så här. Klart det är. Jag är äldre än alla här förutom Mats. Inte mig. Och säkert dig. Rebecka fyller år i januari tror jag. Okej. Gör du? Fan så. 14. Du har gjort ett generationsmål. Så du kör? Och så koll på dem. Nej. Han Jag har vill gissa. Va? Februari. Februari. 28. Nej, jag skojar, du fyller lillår. Nej, 20 mars. Charlie. Hon fyller 28. Fjärde. Hon ja. Nej, Ja, hon hon fyller 18. Och du är 28. Nej, jag fyller 28. Va? Det är någon som fyller år den 28. Är det 2 eller 3? Det bör. Då är det på 2 eller 3. Jag fick inte 27. Februari. Ja. Du kollar säkert på Facebook. Ja. Fan vad bögigt. Okej, nu kör vi då. Charlie var. Håll där och där. Tack. Nu. Under och över. Men fan, du ska ju äta också. Ja, det är ju... Okej, det kan släppa. Men kör inget mer än här då. För det gör det så jävla ont. Vi kör på 30. Gör ont nu. Nej, nu är det jävligt perfekt. Vänta, gör ont nu. Men vad fan? Men. Ha på Gör ont nu. Nej, ha så här. Vi tar så mycket det går utan att det gör ont. Men vad fan, spelar det in där? Gör ont nu. Nej, nu börjar det göra lite ont. Men nej, där funkar. Ja. Högste Pauli. Vad fan. Nej, det är inte perfekt. Eller lite vatten. Förmodligen. Nu ska jag i ryggen. Ja. Det där är Det är ju på bara det här. Så nära. Nära. Förmodligen. Men han var inte till. Det där. hoppa inte närmare mig. Fan, mitt godis. Alltså, fan vad gott. Jag blir bröd med käften. Där bak. Bak på bordet. Bort. Behöver jag skrubbkärring uppe i den här också? Det är godis. Ja, ut med den. Gud system. Fuck the system. Byta system. Gamen är såhär, fuck. Men nej, ju jävlar han inte dra. Helvete så skönt. Får jag apelsinen? Jag kommer ju rulla runt. Bra skönt, vad är det? 30. Ska jag stänga? Nej, Du får klämma i mitt finger. Kläm min hand. Kör. Det var, nej, stäng inte av, det var fett skönt. Alltså, ganska läskigt. Ja! Vad du Vad var du på? gjorde.
Skala apelsinen då. Aj! Va? Vad gör du? Nu vill jag pröva lite. Bara en gång. Du kan inte. Helvete, så känner musklerna nu. Ah! Ska vi stänga? Mm. Vänta, kör igång den nu. Aj, stäng av! Jag hade på bakan. Ja, men jag kommer fan snurra runt. Nej. Stäng av. Det är den där som gör så jävla ont. Jävligt. Du stick som fan. Fan, sitta runt muskler. Nej, sitt löst. Nej, gjorde den. Kör den. Kör igång. Kör igång. Okej. Vänta. Vad hade du på? Typ 20. Kör på 20 igen. Och så stannar det. Nu råkar jag komma på testet. Vem är det här? Har du sett någon hund? Men så får flörta med mig. Jag. Det var en hund. Sådär. Nidamas. Helvete, nu sitter jag och skämmer. Men det händer ju ingenting. Det sög. Bra, fan. Så har du kissa på mig. Aj. Min lapp. Kom igen, skala nu då. Nej, men du måste ha något som coolt. Men sluta slicka mig. Nej, tänk lite. Eller så här. Jag måste kolla vilken som är vilken. Men Vilken? nej, förmodligen. Där är grå. Hon är där, okej. Vi kör ju olika program. Det skulle bli jättebra. Är inte den här hunden som är så bra på fly? Linus, du är big. Ha där. Ja men lugn där. Ha så. Ta bort den och så stoppar in frukten mellan fingrarna. Vänta, jag ska in va. Fuck. Där. Släpp. Du körde min frö.